Hej alla Sverigevänner, damer och herrar. Lennart Matikainen sa som jag tänkte också att Lars Vilks och hans Säpo-vakterna blev påkörda av en stor lastbil inte var en slump. Polisen utreder Lars Vilks dödskrasch som mord. Muslimer i Sverige jublar över Lars Vilks död. Brändes som en rullande gris, samnytt. Och frågan, vad var det för en lastbil som den där terroristen körde ihjäl folk i Stockholm med? Det får tiden utvisa, men alla spår kommer väl att sopas under mattan som vanligt om det visar sig att det är en fredens som gjort detta. Precis som den där kompakta tystnaden om bombmannen som orsakade en enorm kraftigt bombdåd på Övre Husargatan tillhörande Annedal i närheten av Skansens krona här i Göteborg. Och så helt annat. Fördubblat antal ungdomsrån på 5 år från att har varit ett problem främst i storstäderna har ungdomsrånen nu blivit allt vanligare även i mindre städer. Sedan 2015 har anmälningarna om ungdomsrån mer än fördubblats samnytt. Tack för att ni tittar och det är gratis och glöm inte att trycka på klockan. Givetvis. Adjö. Hej då.